Olin. Per Olin, van adventskalendertecknare bland mycket annat, öppnade en fönsterlucka till sin verkstad. Vad var det som inspirerade dig från första gången att teckna animerad film? Det var nog när jag var väldigt liten. Jag var väl en 7-8 år och såg Snövit, alltså Disney Snövit på biograf. Det var en fantastisk upplevelse, alltså, för att tecknat hade jag gjort sen jag kunde hålla i en penna. Va? Men när jag då såg att man kunde röra teckningar så var det något magiskt som hände i huvudet på mig. Och lite grann av den där stämningen känner jag väl fortfarande. Jag håller på med animerad film. Va? Du har ju tecknat årets papperskalender. Är det någon speciell figur som ligger dig närmast om hjärtat där? Ja, det var nog Östragon faktiskt. Han är nog i min ålder. Så jag... 200 år? Ja, just det. Ja, någonstans där. Nej, och så har han skägg och det har jag också. Så att det... När ni nu har öppnat alla luckor så skulle man kunna bygga Fideli som en liten modell. Och uppslaget till det här fick jag också när jag var 7-8 år. Därför att då köpte jag väldigt ofta Alles familjejournal. Och då fanns det sån här klippark där i tidningen. Och det var slott eller det var båtar, kommer jag inte ihåg. Men det kunde vara allt möjligt. Och det här var oerhört kul när man var i den åldern att sitta och klippa och klistra. Och ibland misslyckas med, men ändå att man hade aktivitet för sig som stimulerade fantasin. Titta in i det hemliga rummet här med vårt arkiv. Här ligger celler från resan till Melonia i det här rummet. Och här ute har vi hundhotellet. Det här är nämligen inte teckningarna utan det här är cellerna. Ja, alltså det är de färglagda teckningarna som då är överförda på såna här genomskinliga ark. Och de är då målade på baksidan, va? Och sen har man själva teckningen på framsidan. Och det är de man lägger över bakgrunden? Ja, just det. Och det är det här man ser på duken sen så småningom. Är det de man filmar då än i... 24 stycken i sekunden. Yes. Det här är hotellvärlden ur hundhotellet. Den här figuren hade en röst som Thomas von Brömsen gjorde. Han är oerhört nervös den här mannen och ingen tvekan om att han har sett John Cleese tidigare den här. God afton och välkomna till Hotell Rosenknoppen. Klockan är nu 18:15. Önskar henne ett rum eller flera, en svit kanske med eller utan fönster. Vi kan erbjuda allt. Klockan är nu 18:16. Pip! Vårt förträffliga golvur visar nämligen alltid rätt tid i rättan tid. Utan detta ur hade vi varit räddningslöst förlorade och världen... Golf? Spelar han golf? Eller fiskar han? Är schack hans melodi? Ja, melodi, ja! Radio på rummet kanske. Surprise serveras i matsalen klockan 19. Ifrån manus till premiär så får man räkna med 4 år ungefär. Minst i alla fall. Och ibland har det tagit längre tid också. Mm. Det första man gör efter att man har fått ihop pengarna vill säga, det är att man spelar in dialogen med skådespelarna. I Dunderklumpen spelar ju Toots Thielemans munspel. Han spelar inte bara munspel, han är också en av rollerna. Han är den lilla björnen
Så spelar munspelet, gör han rösten på. En jo för mig. Båten! Så här ska det vara. Had to be happy but not stupidly happy. We tried not to be. Under produktion jobbar cirka 30-40 animatörer och färgläggare i bland annat den här salen. Och allt tecknas fortfarande för hand. Den här tekniken, här har vi ett hus ur Carl Bertil Jonssons julafton. Jaha, den nu. Ja, så att där använder vi också modeller och sen är fotograferade och laserbakgrunder till filmen. Så att det finns inga tecknade bakgrunder till den filmen. Låt oss nu stanna upp ett ögonblick och ställa några frågor. Hade icke Carl Bertils grymme faders hjärta veknat om han med egna ögon fått bevittna den glädje som hans son spritt ut över samhällets bottenskikt? Om han sett gatflickan Beda Larsson trycka sin randiga sidenslips till sin barm i julnatten, hade icke då hans ögon mjuknat? Hade han kunnat framhärda i sin ilska om han fått kasta en blick in i den medellöse Harald Ljungströms hem där barnen glada lekte med sina sex japanska servettringar av päronträ? En sorts humanism hoppas man att man står för. Va? Men jag menar, Carl Bertil är ju väldigt mycket Tage Danielsson i koncentrat. Va? Och... ja, det är ju ett julevangelium på ett nytt sätt kan man säga. I huvudet på en gammal gubbe då? Vill du berätta någonting om den? Ja, det var ju ett äventyr och framförallt är det ju märkligt att man 1967-68 fick pengar till att göra en animerad film som dessutom handlade om åldringsvården i Sverige. Och här drömmer gubben om en bordell. Det är ju lite provocerande att tala om framtid, men jag hoppas väl att studion finns kvar och att möjligen jag kan vara med och göra Det blåser på månen som jag tänkte göra härnäst. Hej då!